Då ska jag visa att det här stämmer för alla x och det jag tänkte göra då är att jag tar det här uttrycket och försöker förenkla det här uttrycket och får det förenklade uttrycket att bli 2 gånger x för då kan jag visa att ja men då spelar det ingen roll vilket värde jag sätter in på x då blir resultatet 2 multiplicerat med det x-värdet. Så jag tar alltså det här uttrycket x i kvadrat subtraherat med x x-3-x minus, 3 minus x. Och så får vi x i kvadrat subtraherat med parentes. Och så multiplicerar jag bara in x i parentesen. Låter minustecknet stå kvar och skriver en parentes. x gånger x, det blir x i kvadrat. x gånger minus 3, det är minus tre x. Sådär. Minus x, det där då. Sen tar jag bort parentesen och byter alla tecken. Så det blir x i kvadrat minus x i kvadrat minus minus. Det blir plus 3 x sen minus x där på slutet. Jag har x i kvadrat minus x i kvadrat. De två tar ut varandra. Så jag har kvar 3 x minus x. Det blir två stycken x. Så där, då har jag visat det. Så svar. Det stämmer eftersom uttrycket går att förenkla till 2 x.